Jag vill passa på att tacka alla er eldsjälar där ute. Nu är det dags att nominera i kategorin hälsa. Så känner du någon, eller är du den, som faktiskt gör det där lilla extra för att vi ska må bättre, fysiskt eller psykiskt? Gå in under kategorin hälsa, nominera vem du tycker ska få priset, men gör det innan 30 juli.